RUT 950 är en bra 4G-router för till exempel M2M-applikationer. Häng med ska jag berätta mer. RUT 950 är vår instegsrouter bland 4G-routrar. Och den här routern den har 4 stycken Ethernet-portar, varav 3 stycken är LAN och en är WAN-port. Och på andra sidan så har vi då anslutning för 4G-antenner och för Wi-Fi. Så den här routern har både trådlöst och trådbundet nätverk. Tack vare att den här routern har 3 stycken LAN-portar så behöver man kanske inte en ytterligare switch ansluten till den. WAN-porten gör att routern kan fungera som backup till exempel en trådbunden uppkoppling. Och om den trådbundna uppkopplingen går ner, då går routern in istället. Routern bygger på ett Linux-operativsystem och den är väldigt lätt att installera och konfigurera. Allting sker via ett lätthanterligt webbgränssnitt. Routern har dubbla SIM-kort som sitter bakom den här kåpan och det gör att SIM-korten väl inmonterade sitter väl skyddade och är svåra att avlägsna. Routern kan monteras på DIN-skena med det här DIN-fästet som då skruvas fast på baksidan av routern. Och routern har ganska bra miljötålighet, den klarar ända ner från minus 40 grader upp till plus 75. Det finns också stöd för olika tunnelprotokoll och den här routern har stöd för OpenVPN och L2TP till exempel. Det är väldigt lätt att komma igång med de protokollen. Och har du några frågor om det, då står vi gärna till tjänst naturligtvis. Överhuvudtaget är RUT 950 en bra instegsrouter för den som behöver en router för M2M-applikationer. Det kan gälla automation, fastighetsautomation eller montering i olika typer av fordon eller mer krävande applikationer för den delen. Mer information om den här routern har du på vår hemsida www.induwireless.com. Har du några ytterligare frågor så hör av dig till oss. Vi står naturligtvis gärna till tjänst med att svara på dem. Tack för att du lyssnade.